För många är livets stora dröm att få barn och bilda familj. Men vägen dit kan vara både lång och brokig. Och för en del kan det till och med förbli en ouppnåelig dröm. Visste du att i Skandinavien har upp till vart fjärde par problem med att få barn? Och trots att 9 av 10 unga vuxna vill få barn måste många leva med det faktum att de aldrig blir föräldrar. I Skandinavien blir var femte man aldrig pappa och var åttonde kvinna aldrig mamma. Många har en låg eller felaktig kunskap om fertilitet och förstår därför inte konsekvenserna med att skjuta upp beslutet med att skaffa barn. Idag betraktar WHO infertilitet som en sjukdom. Men trots att forskning och utvecklingen om assisterad reproduktionsteknik går starkt framåt är framgångsgraden ändå under 30% per försök. ReproUnion är ett EU-finansierat dansk-svenskt samarbetsprojekt mellan forskare, fertilitetskliniker och industripartners i Öresundsregionen. Syftet med ReproUnion är att skapa de bästa förutsättningarna för barnlösa par att uppnå sina drömmar om att skaffa barn. Detta ska vi lyckas med genom att öka kunskapen om ofrivillig barnlöshet och reproduktiva sjukdomar och genom att stärka forskningssamverkan med fokus på utveckling av medicinska behandlingar och utbildning av nästa generations forskare. ReproUnion har introducerat ett nytt forsknings- och innovationsparadigm inom reproduktiv medicin i Öresundsregionen med målet att lösa 5 stora och globala reproduktiva utmaningar där vi vill förbättra fertiliteten hos män och optimera fertilitetsbehandling av infertila par. Arbeta vidare på att kunna nyttja äggstockarnas fertilitetspotential bättre så att fler kvinnor kan få barn. Och för att förstå infertilitet som en markör för senare sjukdom. Slutligen vill vi också skapa förutsättningar för att förebygga infertilitet genom kunskaps- och informationsinsatser riktade både till individ och samhälle. En av alla forskare som tagit del av fördelarna med ReproUnion-samarbetet är Christian Fuglesang S. Jensen, en ung läkare och forskare vid Herlev Hospital i Köpenhamn. Och här är hans historia. Min interesse för forskning i manlig infertilitet begyndte da jeg som medicinstuderende havde en forelæsning med en professor her fra hospitalet, som fortalte om emnet og fortalte samtidig også om samarbejdet med University of Michigan. Og gennem den kontakt havnede jeg i USA i 8 måneder, hvor jeg forskede i metoder til at finde sædceller i testiklerne på mænd, som ikke har nogen sædceller i deres sædvæske. Tilbage i Danmark begyndte jeg mit forskningsprojekt, hvor jeg sammenligner 2 metoder til at finde sædceller i testiklerne på disse mænd. Udfordringen ved mit PhD-projekt er, at non-obstruktiv azoospermi er en relativt sjælden diagnose, og for at have nok power til at afgøre, hvilken metode der er den bedste, så skal jeg bruge 100 patienter. Takket være ReproUnion og patientmobilitetsaftalen kunne jeg også inkludere patienter fra Region Skåne, og jeg har i alt inkluderet 34 patienter fra Sverige. Undervejs har jeg haft et rigtig godt samarbejde med mine svenske kolleger, og særligt har Angeli Lenkhoff været en god hjælp, da han har inkluderet mange patienter. Han har også selv været med i Danmark og været med til operationerne og har på den måde lært metoderne. Patientmobilitetsavtalet, som Christian berättar om, ger en unik möjlighet att få tillgång till bästa möjliga högspecialiserade behandling, oavsett om fertilitetspatienter bor på den svenska eller danska sidan av gränsen. På andra sidan sundet möter vi läkaren Angel Elenkov, som är urologspecialist och androlog vid Reproduktionsmedicinskt centrum i Malmö. Här berättar Angel om sina erfarenheter med patientmobilitetsavtalet. ReproUnions initiativ med patientmobilitetsavtalet har fungerat väldigt bra. För mig personligen har samarbetet med Christian betytt mycket. När samarbetet startade kom jag hit till Malmö som ett postdoc på stipendium från ReproUnion i samarbete med European Association of Urology. Jag har lärt mig mycket under processens gång. Nu har vi fått ett bättre kunskap om vilka metoder ska vi använda i olika fall. Nu känner jag mig också redo att starta med mikrotese här i Malmö och erbjuda denna metod till våra patienter. Ett annat exempel på samarbete och där ReproUnion spelar ett stort och avgörande roll är biobanksprojektet Rubik. Vi ska samla data från 5000 infertila män och kvinnor som vi kommer att följa i många år. Vi hoppas på att studien ska ge oss fler svar på varför infertila män har högre risk att dö tidigare och vad kan vi göra för att förebygga och minska risken för dessa män.
Ytterligare ett exempel på en ung forskare som har lyckats förverkliga sina drömmar genom ReproUnion är läkaren Stine Lunding, tidigare PhD-studerande vid fertilitetsavdelningen på Rikshospitalet i Köpenhamn. Min interesse för reproduktion startade allerede under medicinstudiet. Jag var i Busolve, en lille landsby i Øst-Uganda, hvor jeg arbejdede på landsbyhospitalet. Jeg fik lov til at hjælpe kvinder med vaginal forløsning, og jeg fik også lov til at lave kejsersnit. Så på den måde fandt jeg ud af, at det var helt fantastisk at være med til at give liv. Og da jeg så blev færdig som læge, startede jeg mit PhD-projekt under ReproUnion. Vores studie var inspireret af et amerikansk-japansk studie, hvor de viste, at ved at skære i æggestokkevæv hos kvinder, der var gået i overgangsalderen, kunne vævet regenerere sig selv. Og spørgsmålet var så, om vi kunne overføre den her biologiske proces til de her kvinder med lav ægreserve, som var i øget risiko for at gå for tidligt i overgangsalderen. Om vi simpelthen ved at skære i æggestokvævet kunne få de her sovende æg til at vokse sig til en størrelse, så vi rent faktisk kunne bruge dem i fertilitetsbehandling. En af mine patienter, som var med i undersøgelsen, var Camilla. Camilla og jeg, vi var en del af hinandens hverdag igennem 10 uger. Og da hun startede fertilitetsbehandling, fungerede jeg som tovholder. Og jeg fik også lov til at ringe til hende og fortælle om behandlingens resultat. Camilla och hennes man är bara ett av många par som har fått hjälp genom den forskning som ReproUnion har finansierat. Efter flera misslyckade försök så fann vi ut av att det faktiskt var min äggreserv den var gal med. Och ja, det ville bli tätt på omöjligt fick vi veta och få ett barn med våra egna gener. Så var det, at vi faktisk hørte om det her fantastiske forskningsprojekt inde på Ride. Og i efteråret 2016, der var jeg inde og blev opereret. Det gik rigtig fint, og Stine skulle så følge mig i 10 uger, hvor jeg var inde en gang om ugen og få taget blodprøver og blive scannet. Jeg var til et arrangement, hvor jeg lige pludselig får sådan et niv i maven, sådan bare kortvarigt. Og jeg er ret sikker på, at det var der ægget satte sig fast. Og så gik der endnu en uge, og så var jeg inde og få taget blodprøver. Og så var det, at Stine hun ringede efterfølgende med den gode nyhed, og hun spurgte faktisk sådan lidt, nå, hvordan har du det? Jeg har det meget godt. Der var ikke sådan det store at føle. Så siger hun, tillykke. Du er gravid. Det lykkes. Og jeg havde rigtig pæne tal, så det lignede, at det var starten på en god graviditet. Så det var bare helt fantastisk. Virkelig gode nyheder. Under de 10 första åren av samarbete har ReproUnion initierat och finansierat över 30 forskningsprojekt i Öresundsregionen och rekryterat över 20 forskare på gemensamma stipendier tillsammans med internationella sällskap inom reproduktion och andrologi som ESRE och EAU. Andra exempel är att vi har etablerat fertilitetsrådgivningen där hittills över 3500 unga män och kvinnor fått personlig rådgivning om sin fertilitet. Genom det unika patientmobilitetsavtalet har ReproUnion bidragit till att fler får tillgång till högspecialiserad fertilitetsbehandling. Och vi har drivit på forskning och utveckling inom reproduktiv medicin som resulterat i över 130 publicerade vetenskapliga artiklar. Under åren har partnerskapet uppmärksammats med flera belöningar, bland annat Öresund Health Awards för nyskapande gränsregionalt samarbete och finalist i Regio Stars Awards, som är ett av EU-kommissionens främsta exempel på gränsregionala samarbeten inom hälsoområdet. Bakom alla positiva resultat och siffror finns människorna. Alla de forskare och infertila par som fått sina drömmar förverkligade med stöd från ReproUnion. Vi möter Camilla igen. Vi er bare evigt taknemmelige for, at Stine og hele holdet bag ReproUnion har hjulpet os i den her sag. Havde det ikke været for dem, så tror jeg ikke, at vi havde fået opfyldt drømmen om at få en familie. Det var sidste chance. Og det lille æg, som Stine fik bragt til liv, det er det, der er lille i dag. Så det var bare helt fantastisk. –
ReproUnion har nu funnits i 10 år. Ett samarbete som har varit mycket framgångsrikt. Men det är ändå bara början på vår resa som kommer att involvera ännu mera forskning framöver. Tillsammans kan vi förvandla dagens utmaningar till framtidens möjligheter. Och vi står redo att ta reproduktiv forskning till nästa nivå för att lösa de 5 största globala reproduktiva utmaningarna.